välkomna till nästa video här på min kanal. Det här är ett samarbete med Gimine App. Det vill säga fortsättning följer. Så vi fortsätter. Och ja. Lukas vet inte riktigt vad vi ska göra idag. Eller hur? Nej. Och det ska jag berätta. Utan det är, som ni ser här på skärmen så har vi... Vad har vi där? Det behöver du inte visa, du ser den då. Jag har kopplat den till datorn. Så allt ni Lukas gör. Men vad ser du här synligt? Vad hittar du? Piggy. Piggy, grisen Piggy. Hej, jag heter Piggy. Precis. Detta här är så att man kan prata med Piggy för att lära sig mer om pengar. Som du ser här nere, vad står där? Hej Piggy. Och vad händer om du trycker på den? Hej Piggy. Nu ser du skriva där. Vad står där? Jag bor i Gimme Appen. Appen, ja. Appen. När jag inte... Räknar b I n r dina p e n g a r pengar och så kan du det är lite svårare där chatta med mig. Ja. Så när han inte räknar pengar så kan han chatta med dig. Och då kan du svara där. Oj, vad skrev de? Ska jag läsa lite eller vill du läsa? Du får läsa. Ja. Så här står, intelligens är förmågan att anpassa sig till förändring. Det är lite svårt, förstår du? Nej. Nej, vi går vidare. Men det är intelligent, alltså om man är smart, det är förmågan att anpassa sig. Mm. Så en väldigt smart kille som heter Stephen Hawking. Han är känd som en av världens smartaste. Och så skickar du gärna tillbaka. Kan man inte skicka något annat? Jo. Där står, ge en high five till någon som gjort dig glad idag. Vem har gjort dig glad idag? Piggy. Ja, Piggy gjort det. Ska du ge en five till Piggy? Ska jag dricka det? Ja. Kan du slicka på din armbåge? Nej. Aj. Vad konstigt. Jo, det kan nej, ja, okej, ta gärna. Ta det du tycker. Jag kan. Nej, jag kan inte. Fråga dem om någon kan slicka på sin armbåge. Du skojar. Det ska i inte eller u a va o m ä i omöjligt. Ja, det ska ju vara omöjligt. För att du klarar det. Ska jag trycka där? Ja. Bam! Och så kommer en fråga till dig. Vill du lära dig om pengar idag? Ja. Vill du lära dig om att tjäna, spara eller spendera pengar. Mm. Vad vill du? Vad tror du dina tittare hade velat göra? Men vad står det? Det är om du vill tjäna, spara eller spendera. Spendera! Ja. Tryck spendera då. Nej. Den här, det är spendera längst ut. Vadå? Jag vill ju inte... Oj, vi får ta bort den. Jo, jag vill ju spendera. Gillar du... filmer. Mm. Då får du trycka där. Där står kolla här.
kommer det upp en film. Att ha pengar kan kännas som att ha superkrafter. Om vi spenderar dem smart kan de skapa magi. Om inte kan de ta slut för snabbt. Hur mycket eller hur lite pengar vi än har kommer det alltid att finnas saker som vi lockas att köpa. Inte konstigt att det är så svårt att hålla i pengarna. Tricket är att skilja på vad vi behöver och våra cravings. Det vi behöver är sånt som vi inte kan leva utan, som byxor eller frukost. Cravings är allt vi vill ha, men klarar oss minst lika bra utan. Det är när vi stannar upp och tänker efter som vi inser vad som är viktigt för oss i längden och vad som inte är det. Så nästa gång du vill köpa något, fråga dig själv: är det här verkligen viktigt för mig? Lyssna till ditt hjärta. Där har du svaret. Gimme är viktigt. Ja. Okej. Vad står det? Vad står det? Där står: lärde du dig någonting ifrån filmen? Vad står det? Det var står det? Ja. Lite eller inte direkt? Ja. Vad står det? Det där står woohoo. Jag är glad, glad att jag kunde lära dig någonting. Mm. Så kan du tumma upp. Japp. Japp. Nu drar jag. Nu drar jag. Jag eller här. Har du något som du vill fråga? Vill du ställa en fråga till Piggy? Se vad det här är. Det är en massa frågor jag kan visa här. Kolla. Vad står det? Här står ju lite olika. När får jag mina pengar? Hur mycket pengar har jag tjänat? Varför är du en gris? Kan man ju ställa. Vad står det? Innan digitala pengar fanns så använde folk mynt. Du vet när jag var, du vet, mynt som jag inte vill ha längre. Ja, vad står det där då? Ja, så vi hade ju en spargris. Och barn brukar spara sina pengar i grisar gjorda av porslin, spargrisar. Så vi hade en, så ut som, ja, som denna hunden fast i en grisform. Så var det man kunde stoppa in pengarna. Men idag sparar man inte pengar på det, utan idag sparar man... Okej. Okay. Ja, men idag, Lukas. Mm. Idag sparar du pengar digitalt ju. För att vi inte har mynt på samma sätt, eller hur? Nej, vad står det? Där står okej, jag fattar. Eller står det är sant. Eller att det är knäppt. Att det är knäppt. Och nu när pengar är online, precis som appen här. Mm. Du sparar ju din veckopeng och det du jobbar för digitalt. Så finns grisen här istället. Fast istället för att vara en porslinsgris så är den gjord av pixlar. Det vill säga, detta är en pixel. Du säger grisen är lite pixlig. Lite fyrkantig. Och då kan du svara kult, eller wow, eller älskar grisar. Älskar grisar. Älskar du Gimmi? Ja. Ja. Nu drar jag, eller har du någonting annat? Så här är massa frågor man kan ställa om man undrar lite. Med payday och hur blir jag pengasmart och skaffa ett gimmickort. Ställde faktiskt Lukas frågan innan. Så där står supporters beställer gimmickortet. Supporters är i ditt fall är det jag och mamma. Sen kanske farbror och det kan vara supporters. Men i vårt fall om vi ska skaffa ett riktigt betalkort så är det jag eller mamma. Men än så länge kör vi utan. Där står kult. Varför kan jag inte beställa det själv? Hallå. Var den busig? Det är bara vuxna som kan ta det beslutet. Yes! Bara mamma och pappa. Yes! Du har dina pengar. Det? Där står ja sant eller smart. Det är smart. Så vill ni ha, har ni lite frågor? Vad står det? Nu drar jag, eller har du fler frågor? Vi bara vänta, Lukas. Vi kan köra vidare sen. Men jag tänkte att vi ska avrunda videon här. Och här har en massa frågor, så Lukas kommer att sitta och chatta lite i lugn och ro och läsa sig fram själv, eller hur? Det är spännande. Ja.
lär sig lite om pengar redan nu när du är 7 år. Lär dig spara, lär dig att nå en dröm helt enkelt. Ja. Hur går det med FIFA då? Bra. Denna veckan har varit lite mindre, men du har några dagar kvar sen vi spelar in denna Ja, video. Men de som är osmarta, de som väntar bara på sin veckopeng och så sparar de bara ihop. Men då så är det bättre för vuxna, för då kan de bara lägga en mindre veckopeng. Ja, så det är bättre att göra grejer, för då får du mer pengar, kommer snabbare till din dröm, eller? Ja, okej. Ska vi tacka alla som har tittat? Tack för alla som har tittat på den här videon! Tack så mycket och ha det bäst! Hej då! Så ses vi i nästa video. Hej då!